Men jag menar, ja, det är en ikon. What? Åh nej. Åh nej, vänta, är det hulligt? Hallupa, ni läste rätt på titeln. Jag tror helt ärligt att det här kan vara den bästa pärgobningen ni har sett på flera månader. Hörrni, ni tror ni vet vad som kommer komma i denna video, men ni har ingen aning. Som ni vet vill jag jättegärna ha en Road to the Final Hazard. Och just nu så finns han ute i paket i en begränsad tid. Så det jag börjat göra nu är att jag börjat grinda jättemycket i Liga SPCs. Från varje stor Liga SPCs får du ett ultimat paket. Jag tror att jag har öppnat upp 3 eller 4 stycken nu på senaste tiden. Och i dagens video kommer ni helt enkelt få se highlights av mina bästa paket. Men inte bara det, vi har också 3 stycken Icon Swaps paket. Ett på mitt konto, 91 plus Prime Icon paketet. Sen har vi ett medelikon på en prenumerant konto, och sen har vi standardikon på en prenumeranskonto. Så vi vill se vilket paket som är bäst. Och kommentera gärna ner i beskrivningen när ni har sett alla paketen, vilken ni tyckte var bäst. Ni får jättegärna prenumerera också, vi satsar på 30 000 prenumeranter. Supporten är nu helt sjuk och jag kan inte tacka er tillräckligt mycket, men nu kör vi. Så det jag har gjort hela förmiddagen nu är att jag har gjort en massa Liga SPCs. Och sen ibland när jag får spelare som jag inte kan lämna in till en annan Liga SPC, då kör jag spelval 81+. Så nu kommer ni helt enkelt få se några highlights på vad jag har gjort idag. Kom igen. Yes, Chiellini, bra. 2 stycken som är obligt bra, men Chiellini, ah, oh, yes, yes, yes. Walkout. Team of the week. Åh, oh, England. Jesse Lingard, nej, det är Danny Ings, 85 rated tror jag. En bytbar. Yes, okej, okej. Walkout, team of the week som är bytbar, jag älskar det. Casemiro, riktigt bra. 50 go-pack. Den här Real Madrid SPC:n är riktigt bra. Du behöver inte avsluta hela Liga SPC:n. Du kan få ett 50 go-pack för att bara gjort i Real Madrid. Barcelona är typ samma krav. Förutom, oh, walkout. Bara vanlig. Ja, oh, jag vill bara se Road to the Final Suarez. Helt okej, okay, helt okej. Okay. Att få det ut i Real Madrid-pack, det är lite konstigt. I Chelsea-kit. Ja, det... Ja, men det där, oh, Matheus också. Och Pavlenka. Säljs en guldpaket. Kom igen, det här är inte ens från någon liga speciellt. Det här är bara från, jag tror att det är en säsongsutveckling faktiskt. Board, det kan vara bra. Luka Modric som är 83 rated. Brozovic. Perfect link, nice. Så jag gillar denna UCL-liga speciellt. Den här är väldigt, väldigt bra. Jag tror att du får mer paket för typ sista paketet. Och sen får du walkout. Du får, det är inte garanterat att du får en walkout, men jag fick Aubameyang! Let's go! Det där är nice, det där är riktigt nice. Alltså Liga SPCs, det är så värt, om man har tiden och vet vad man ska göra, så... Bara byt bara. Ish, Rafinha. Kom igen nu, ett paket till. Säljs mer paket, avslutar precis hela UCL-SPCn. UCL-liga-SPCn, kom igen. Oh, det är ingen walkout. Bara bort, 85. Nerge, det är Haaland. Jag önskar att han hade någon specialkort nu, men det har han inte. Någonting bredvid Mr. Haaland. Duplicates. Alltså jag svär, jag öppnar så många paket idag. Och jag har sett Dubravka typ 11 utav 10 av dem. Det är ett riktigt bra trips. Om ni har högt ratade, avsluta denna sista Comebol SPC:n. Jag tror att du får någon riktigt bra 50-go-pack eller säljs mer paket sådär. Och det är ändå typ 80 rating eller så. Så du behöver ändå ganska högt ratade. Så 83 ratade Dubravka, det är inte en waste att lämna in här. Så jag gillar denna, den sista. Guldspelpaket Elite är ganska bra. Guldspelpaket Elite, kom igen. Jag tror på det. Jag tror på det. 45 go-packs. Någonting bra. Jag fick en näve som jag behöver lämna in. Men ibland måste man bara göra 81 plus spelval. De är alltid bättre ibland bara. Kom igen nu, visa att du är bra. Snälla, Road to the Final Hazard. Snälla, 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 snälla. Martial, det är helt okej. Okay. Testa en gång till. Om vi försöker fixa så mycket kemi som vi bara kan. Kom igen nu, Martial är förra, snälla. Var något bra, var något bra. Jag vill bara göra så många dessa. Jag vill bara stärka upp alla såna här. Typ 20 stycken, men jag tror inte att de är så bra. Ricardo Pereira, 85, det är bra. En gång till. Guy. Jag vet att han inte uttalar så. Jag vill inte säga det riktiga namnet, för det är... Vi har lucky börjat köpa någon rares och rares nu. Bara för att kunna... Betala dessa Tadic, ja, de börjar bli sämre. Och förresten såklart jag spelar Weekly League denna helgen. Mest för att kunna få min 91 plus ikonpaket ur Icon Swaps 2. Och jag blev klar med Weekly League igår. Jag fick mina 15 matcher och jag tror att det kommer stanna där egentligen. Så den här filmen är från igår kväll ur mitt 91 plus spelval. Och sen när vi är klara med det kommer vi hoppa tillbaka till lite grinding. Så det kan bli nice, det blir nice.
Okej, så ikonswaps 2 är äntligen officiellt över. I videon där jag packade Prime Pelé så gjorde jag 82 gånger 25 paketet. Och nu öppnar såklart 91 plus ikonpaketet. Jag har hört många säga dåliga saker om detta faktiskt. Men jag menar, min ikonpacklack är alltid dålig. Den enda gången ikonpacklacken är bra för mig är när det är spelarval. Men denna gången så finns det inget ikonspelarval, vilket är väldigt synd. 91 plus Prime ikonpaketet. Det enda jag skulle vilja ha ur detta är typ en Hugo Sanchez Prime. Det är typ allting jag skulle vilja ha. Vi kan ta en snabb titt på laget nu. Det här är laget jag spelar med i Weekly. Och jag menar, vi behöver egentligen inte någonting. Så jag menar, typ en mittback. Jag tänk på att jag gör detta i kompaketet när jag faktiskt behöver en Laurent Blanc som finns i Iconswap. Så vi hoppas, typ en Desai hade varit ganska nice för faktiskt. Men vi kommer inte få någonting förmodligen. Ja, min kompaklack är alltid dålig. Den är alltid dålig, ni fattar inte. Okej, vi bara kör. Vi kör en ikonroulette, tänker jag. Jag tänker att vi kör en ikonroulette, så jag kollar inte. Men det här, jag kan låta den komma ut ändå. Men jag kommer inte se vad det är. Skicka in till klubben. Okej, boys, kom igen nu. Vi gör detta snabbt nu, kom igen. Jag vill bara se vad jag har fått. Ikoner, vi tar position. Striker-ikoner. Ingen där. Högerytter. Ja, det är ingen Garincha. Sent forward. Ingen där. Vänster, det finns Ronaldinho, men det har vi inte fått såklart. Oh my god. Det här, boys. Ja, det här är inte bra. Vera. Ingen här. Det finns ingen bra CDM. Men vi har fått en CDM, eller hur? Mittback, kom igen, Desai. Det var så nära att vara Maldini. Det var faktiskt så nära att vara Maldini. Jag tar nästa dock. Jag tycker inte att det är inte bra alls. Men jag tar faktiskt en nästa. Boys, jag sa till mig att jag behövde en mittback. Hur mycket kostar nästa på marknaden? Han kan inte vara alls dyr. 250k. Okej, det är lite konstigt. För som ni vet så gjorde jag Dzeko igårdagens video. Jag fick en Martial. Jag har inte riktigt någon speciell lägga in en så högt rata till. Och han har liksom bra linker och allting. Så vi påbörjar Neres. Jag tror att vi kommer avsluta Neres också. Gulaski, yes. Bra, 85 också. Fodder är, jag måste säga ändå, 81 plus spelvaren har varit helt okej. Vi kör en liten Bayern München denna gången. Får se om det kan vara bra lag. Jag försöker ta de bästa lagen i ligorna. För man får ganska bra paket där. Ur Real Madrid-laget får du 50k-pack. Det är helt sjukt värde. La Liga speciellt kommer jag nog till och med göra på sånt i Glory-kontot. För det är så, okej. Atletico Madrid. Jag tror att också ett guldspelpaket Elite. Jag kan inte snacka. Men samma som Bayern nu. Jag vill mest visa de bra lagen jag väljer. Jag vill inte ta med sådana relegationslag. För man får liksom elektronspelpaket och dem. Och allt sånt där. Vi får en board och detta. Så jag tar med de base paketen. Jag tar bara med fodder helt enkelt. Munain får vi här. Nu kan vi avsluta David Neres. För jag vet att Munain är outbar. Boys, det här är första laget av David Neres. Det är bara 80 rating. Det är så konstigt. Men här avslutar vi för ett elektriskt paket. Vi får David Neres. Jag gjorde Dzeko och David Neres. Jag tror att det är första gången jag gjorde båda showdown-korten. Och det är nice. Vilket kort han har. Spelval igen. Vi fortsätter. Kom igen. Jag håller just nu på med Barcelona. De Vrij. Tekniskt sett en walkout. Men tekniskt sett inte en heller. Den här är också ganska bra. Final. Det sista laget i UEFA Champions League SPC:n får ett megapaket. Det är bara 80 rating och du måste ha typ en PSG-spelare eller Bayern Munich-spelare. Så det är inte jättesvårt. Bara en board. Det var länge sedan vi fick en walkout. Åh nej. Påminn mig inte. Aldrig blir rädd. Ja, Belgien. Jag vill bara se Hazard. Det här händer ganska ofta. När jag har avslutat en bra SPC ur en liga SPC så tar jag ett 81 plus spelval. Och det funkar! Det är så värt det. Kolla här. Vi kommer få två stycken walkouts i rad av 81 plus spelval. Det så har blivit bra igen. Jag kan bara säga det. Vi har fått så många bra saker i dem. Kolla här. Det är bara så det är. Lingardinho! Jag visste inte om man kunde få ikon ur detta. Alltså, Loki är bra kort. Kostar inte jättemycket, men om man får en plöft man, Jesus. Okej, in till ikonpack, så nu, vi börjar med Trulles ikonpack här. Vi kan ta och kolla på hans lag snabbt, och det är ett väldigt stant med Moments Torres, men han har också en vanlig Rodriguez, så det är bara... Du förstör mitt huvud. Det här är vad vi tar och lämnar in för standardikonen. Jag måste säga, det är lite konstigt att öppna standardikonpacks nu. Det är inte jättemånga bra babyikoner som är fortfarande riktigt bra. Men vi tar och slänger upp det och kvaliteten är väldigt dålig. Det hoppas jag, ja snälla avbryt inte. Man ser att det laggar. Kan man se vilken flagga det är? Brasilien. Kan, det är Ronaldinho. Jag tror att det är eller Socrates. Ronaldinho! What? Åh, hans babyikon.
Alltså, statsen är inte jättebra, men tydligen ska babykornen vara riktigt bra detta året. Ey mannen, grattis. Ja, jag vill verkligen ha Ronaldinho på mitt konto. 1 miljon för vanliga Ronaldinho, det känns sjukt. Vilket kort han har, grattis mannen, det är riktigt bra. Valencia, snälla vad bra. Alla dina kompisar, Sevilla, allting. Jag har fått jättedåliga paket ur dem. Coins som börjar ta slut också, jag tror att jag måste sälja lite silverspel och allt sånt där. Walkout, yes. Ah, det är UCL. Argentina. Forward, Aguero då, Icardi. Han är dock fortfarande bra fodder. Man ska inte, han är bytbar också, det är riktigt nice. Celta Vigo. Guldpaket, jumbo. Jag menar, La Liga har ändå ganska bra paket faktiskt. Walkout från ett guldpaket jumbo. Ja, alltså jag svär, om jag ser den här flaggan en gång till. Courtois, han är ex-Chelsea-spelare också. Åh, snälla, kan din perfect link-broder komma också? Jag vill bara se, alltså jag tror att jag tjatar mer om Hazard än jag har tjatat om Son Headliner. Jag har spelat in en timme just nu. Koke, 85. Jag menar, han är typ en walkout också. Nästan en walkout. Elektronspelpaket. Alltså jag svär, om jag ser ett elektronspelpaket igen. Jag ser alltid ordet elektron framför mig när jag gör dessa ligaspecien. Board, walkout, eller inform. Matteus, jag har honom obytbar. Oh. Ajajaj. Vi gör ett spelval åt en plus. Alltid när jag får så här obytbara så tar jag och gör ett spelval. Boys, det här kommer vara det bästa spelvalet. Bredvid inform Matteus. Ah, okej. Okay. Moutinho dock. En gång till, kom igen. Det är inte bra nog med Moutinho. Jag undrar på riktigt hur många spelval jag har gjort idag. Egentligen hela FIFA 21 livscykel. Jag har gjort så många, jag älskar dessa. Brandt och Harry Kane. Yes, bra där. Bredvid Matteus inform. Vi tar lite paus från Liga PC nu. Vi kör lite spelval istället. De är mycket bättre packlack egentligen. Det tar så lång tid att göra Liga PC. Kom igen nu. Bredvid Matteus. Jag funderar på om vi ska diskada honom bara. Ja, kom igen. Hazard, kom igen. Åh, Asbi, my captain. Sule, sehr gut, Sule. Walkout, road to the final. Kom igen. Jag vet att du vill. En till ligaspecie avslutad. Det är den bästa känslan när man avslutar en ligaspecie och får ett ultimat paket. Jag har inte gjort någon av mindre ligorna, är det ett vis eller så. Vi är nere på 50k, så vi får nog, efter denna får vi nog börja köpa lite silverspel och så här. Min klubb är ganska full av fodder. Det är bara det att det är inte något bytbart, så jag har inga coins. Men jag kan nog göra typ en hel Prime-ikon-SPC. Tydligen ska det inte komma någon promo nästa vecka heller. Utan nästa promo ska bara vara Team of the Season. Men ultimat paket, jag behöver egentligen inte ladda upp jättemycket, för det kommer inte vara något bra. Trodde jag, walkout, kom igen. Yes. Åh, jag har inte packat Mbappé någon gång detta året. Jag har packat Neymar 2 gånger. Men Mbappé, nej. Griezmann istället. Jag önskar att han får någon flashback eller något riktigt sjukt kort. Jag saknar verkligen hans Team of the Season förra året. Det var så roligt att spela med. Hey, y'all already know who it is. Spelval of the influence. Om någon kan räkna hur många jag har gjort. Eller men egentligen gör jag inte det. För jag tar bara med dem riktigt bra här. Denna kommer också med i så fall. Boys, jag tror helt enkelt att denna är speciell. Real Madrid är speciell för 50 pack. Det är nog det största lifehacket ni kan hitta i FIFA 21. Förutom typ de avancerade SPC:erna. Kom igen, 50 pack. Yes, walkout. Åh, det är inte road to the final. Team of the week, nu har vi Tyskland, CDM. Kimmich? Va? Är han? Och han måste vara med i spelardagar. Åh. Vänta, han har ju sjukt kort. Vänta, va? Vänta, vad? Han är sjukt kort. Oh my god, 200k. Okej, så vi avslutar Real Madrid för ett tag sedan. Om vi kör Barcelona nu. Tänk om vi får någon. Snälla. För Kimmich, Bayern från Real Madrid. Det är lite konstigt att man får 50 pack ur Real Madrid med megapaket ur Barcelona. Walkout. Nej, inte igen. Åh, vem är det? Ah, det är Pavard igen. Jag har sett honom 2 gånger nu. Ja, oh, han linkar dock strong link till Kimmich, som också är inform. Men det värsta är att han är obytbar. Ah, det är så jobbigt. Cheeky Keylo Navas också. Vad gör man om man är osorterade, obytbara spelare? Man gör ett 81 plus spelarval. Exakt. Kom igen, visa att jag gör rätt. Road to the final Hazard. Jag har sett folk få Road to the final Hazard ur dessa spelval. Milinkovic-Savic, nice. Okej, vi är nu inne på Antons konto och har ganska nice lag. En Toni Kroos flashback. El Shaarawy,
Ja, Adama Traoré. Klubben är ganska tom, så har såklart en sån, vilket man måste respektera. Men den är väldigt tom, så vi hoppas att vi kan göra något riktigt bra här. Kanske någon anfallare. Medel ikonpaket, kom igen. Jag funderar lite på att göra denna istället för 91 plus prime ikonen som jag gjorde. Men, jag menar, ja, det är en ikon. What? Åh nej. Åh nej, vänta, är det rulligt? Det är medel ikon. Oh my god. Alltså min packlack är så sjuk när jag öppnar ikonpacks och följer det. Medel Hulligt, han är värt 4-5 miljoner. Det var så länge sedan så Hulligt på skärmen framför mig. Hur mycket kostar han på riktigt? Alltså jag får sjuka spelare åt andra. 4 miljoner, nej det är bara 4 miljoner. Det är bara 4 miljoner. Boys, den här packkopplingen. Alltså ni måste tumma upp den här videon. Om denna packkoppling inte är den sjukaste ni har sett, då vet jag inte var ni är. Vill spela paket lite, ja. Eller? Det är en board, kan det vara en walkout? Jag menar Belgien igen, jag hatar den flaggan nu. Jag vill bara se, jag tror att jag har fått alla belgiska spelare som inte är Hazard. Och jag tror att det börjar närma sig slutet nu. Jag har grindat jättemycket i ligas precis. Ett spelval 81+. Auba, yes, det är riktigt nice. Det bästa är att jag lämnar in honom till, jag tror att det var David Neres. Så nu får vi tillbaka honom, han är inte ens outbar. Det är så bra. Så boys, jag tycker ändå att det här varit en ganska lika dag. Jag har packat så många sjuka spelare. Vi har fått så många sjuka ikoner precis och allting. Om ni tyckte om den här videon får ni jättegärna ta upp den. Vi ses förmodligen imorgon. Men det har varit en så sjuk video så jag kanske tar en video då. Hörrni, jag har haft det jättekul och jag hoppas att ni också har gjort det. Tills nästa video från oss, jag heter Bror Europa och hej då.